Vi vet ju inte riktigt vem är det som lägger ut desinformationen. Jag skulle säga att det är jätteallvarligt. Det var i december förra året som en kampanj startade i sociala medier med budskapet att socialtjänsten kidnappar barn. Något som fick stor spridning, enligt Myndigheten för psykologiskt försvar. Och nyligen kunde SVT berätta om ny spridning i sociala medier Bland annat om en video där man nämner vapeninköp i Göteborg och planer på attentat mot socialtjänsten. Och det här får nu socialförvaltningarna i Göteborg att reagera. Både genom en polisanmälan och genom ett utskick till socialtjänstens medarbetare. Vi vill verkligen stå upp för våra medarbetare. De gör ett jättesvårt jobb. Det är viktigt för oss att få fram den här frågan i våra organisationer. Den här desinformationskampanjen skadar oss. Vi lägger jättemycket arbete på att prata om det i olika grupperingar men också i enskilda möten.